is working. I won't stop. I won't say I've had enough. Tonight, I start the fire. Sniper är blue. Så kommer de blå! Kobla! Nej! Vad fan var det där då? Jävla mongolid. Han kan dubbel. Var en beach eller? Ett HP. Ta de här pickan därifrån så får du fan hundning på land. Nej! Aldrig! Jag kommer inte på land.